Och nu annonseras troligtvis ett tal då. Av Hans Dahlborg. Brudens far, Hans Majestät Konungen. Your Majesties, Your Imperial Highness, Your Royal Highness, Excellencies, Ladies and Gentlemen. Eres Majestät Drottning Silvia, kära älskade maka. Det är idag också vår bröllopsdag. Jag vill därför framföra till dig mina gratulationer på vår stora dag och tacka varmt och innerligt för allt det stöd och den kärlek du visat mig ännu ett år. Tack vare dig och din tillgivenhet ser jag framtiden an med stor förtröstan och tillförsikt. Eders kungliga högheter, kronprinsessan Victoria och prins Daniel, kära brudpar. Drottningen och jag vill tillönska er, Sveriges kronprinsessa och prins Daniel, allt gott för er gemensamma framtid. Må lycka och välgång följa er i alla livets skeden. Det är ett stort steg i livet att ingå äktenskap. Inte bara för brud och brudgum, men också för deras föräldrar. Det är ett löfte ni idag givit varandra om inbördes stöd och trofasthet knyter er än närmare samman. Och det är en obestridlig avsiktlig följd av ett beslut att banden till föräldrarna därmed förändras. Er första lojalitet står nu till varandra. Vi som föräldrar gläds åt den ömhet med vilken ni ser på varandra. Men som många föräldrar före oss fått erfara är glädjen att se sin barn frigöra sig för att bygga en egen familj också kryddad med stänk av smärta. Jag kan emellertid inte önska er något större än att en dag få uppleva just det. Delen av livets rikedom. Kära Victoria, du är Sveriges tronföljare. Med den uppgiften följer plikt och plikter och ansvar. Det är med stolthet och tacksamhet jag har sett dig växa in i den rollen. En gång ska du, så är det beslutat i vår grundlag, efterträda mig som Sveriges statschef. Det skänker mig lugn och tillförsikt att du med sådan klokskap och inlevelse förbereder dig för den uppgiften. Och jag vet att jag delar denna tillförsikt med den
bred majoritet av svenska folket. Du skulle med vår anfader, Karl Johan, kunna säga: folkets kärlek, min belöning. Våra relationer är emellertid djupare än den mellan regent och tronföljare. Jag är din far. Du är min älskade dotter. Ingen ska tro annat än att min högsta önskan varit att, och är att se dig glad och lycklig. Det har därför varit självklart för din mor och drottning och mig att du som varje människa i vårt land fritt och utan påtryckningar skulle välja den till din livskamrat som ditt hjärta bjuder. Jag har idag velat markera detta genom att beledsaga dig fram till din blivande make och därmed bekräfta det beslut om medgivande till äktenskap som grundlagen ålägger mig att fatta. Käre Daniel, på drottningens och mina vägnar vill jag hälsa dig mycket välkommen till vår familj. Vi gratulerar vår dotter till valet av äkta man. Och vi, dina svärföräldrar, gratulerar dig till valet av maka. Vi har lärt känna dig som en mycket ambitiös och kunnig entreprenör. Och vi har med gillande sätt med vilken energi och med vilket allvar du förbereder dig för uppgiften att nu som prinsgemål ge din hustru kronprinsessan stöd och trygghet. Jag har ofta imponerats av den målmedvetenhet och framåtanda du visat. Vi gläds också åt att genom dig ha fått göra bekantskap med dina föräldrar Eva och Olle Westling och med er stora och härliga släkt. Kära Victoria och Daniel, drottningen och jag, prins Carl Philip och prinsessa Madeleine ber att få lyckönska och gratulera er. Under er gemensamma vandring genom livet kan ni alltid räkna med vårt stöd och vår tillgivenhet. Och vi ber att den gode guden alltid måtte vara er nådig. Så till sist föreslår jag att vi alla utbringar ett leve och en skål för kronprinsessan och prins Daniel, vårt älskade, vackra brudpar. Det leve! Hurra! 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 Hurra!